ันนี้จะพามาเล่นสกีน้ำค่ะโดยใช้เท้าเปล่านะคะแต่ไปดูเขาเล่นค่ะเราเล่นไม่เป็นเดี๋ยวรอบหน้าจะมาฝึกเล่นเองนะคะมาดูเลยค่ะมาดูเลยเราจะกำลังมาแล้ววันนี้มาแล้วครับเฮ้ยเวลาที่กูรีบอตตัวรีเนสเปียกันที่บ้านนั่งตรงไหนนะโอ้โหGood morning Good morning Good morning นั่งเตียงไหนแท้ชอบใจแต่เตี๋ยวนายเขานี่แหละนะติดเหรอพี่ very room very room เดี๋ยวพี่จะพูดตันนิกอะที่นี่วันไหนหรอ I learn him every day and then he forget next day you forget or he forget him but you learn from him he learn me then he forget how to do oh okay he learn me oh เหรอ okay okayDu tror folk på det till slut? Ja, det gör jag. De hör ju. Kan vi sluta nu med det då? Snälla, köpa rådan. Kör på lång linje en gång, sen kör baklänges med, visar de det. Du stressade mig för att jag glömde nästämmen. Ja, men du kan ju köra baklänges på bommen. Ja, du kan bara inte bara här på bommen idag. Ja, bara kör bara på bommen då. Det är lite bra tufft att hämta det som jag gör. Det är jag som stressar där. Jag har sagt det. Vad ska du göra? Vad säger du? Kör lugnt nu då, lugnt. Ladd, slå och tampa.
Jag kan köra 5000 då, vill jag igen. Va? Okej, det är bra. Jag har en båt nu. Ja. Okej. Vad ska du ha för speed? 5000? Nej, samma. Kanske 4,9. Vad hade det? 4,8, 4,9. I see. You can do. How you do? But you can do too. But I'm not sure. I do that with you. And we take a good picture of you. Oh, and we nice. Put up in your clinic. Mm. Oh, good. Good idea. Why, you know? And you do sign and I sign my name. Autograph. Vad heter förra kungen? Burra pom, bulla pom. Vad heter kungen förra? Vad säger du? Vad heter kungen? Bulla pom. Bullabom. Hette han? Bullabom. Ha? I don't know what the king is. Bullabom. Yeah. What do you have? Big fall. Look at that. Second the bottom too. Hello. Good morning. How the time? I'm 6 o'clock in the morning now. Yes. Bully sunny. Good day. Yeah, good day today. Okay, 5,000. ลงเลยไม่ได้ปิดดังเลยเหนื่อยนะเหนื่อยนะนะโอ้จะเรียนแผลนู่นเราอยู่ได้ปุ๊บก็อันนี้สมาชิกทีมเรานะคะเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่งกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ